Målvakt Räddning bortre hörnet Här ser vi ett kantavslut där målvakten bestämmer sig för att försöka få skytten att ta ett avslut i bortre hörnet. Han attackerar och justerar sin position via små rörelser och då skottet väl kommer stänger han bortre hörnet med båda armarna och vänster ben. Lägg märke till att detta sker med full kraft och med explosivitet.